Hej alla, idag tänkte vi vlogga lite. Och då tänker du, vadå ni tänker vlogga? Du står ju där själv och tjatar, vart är Jonna? Jonna är nere i våran bil och är vansinnig på mig. För att Jonna har städat hela lägenheten idag. Och jag har ett gig ikväll på en fritidsgård. Och när jag har gig så tar jag fram alla kläder som existerar. Så jag stökade ner lägenheten totalt, när jag har i och för sig städat upp lite. Så hon varit helt skogstokig på mig. Och sen satt hon och fixade naglarna. Och då stressade jag på henne. Jag bara, vi måste åka nu, jag måste soundchecka. Så fixar hon sig i ordning och sånt. Och sen är jag som är 20 minuter sen ändå och inte har kommit iväg. Så jag står här uppe ensam och spelar in det här introt nu, medan Jonna sitter där nere och typ kokar av ilska i bilen. Så jag ska ner till henne nu, så får vi se hur det går. Och jag såg att många av er har kommenterat att ni tyckte det var lustigt varför jag ska spela på en liten fritidsgård i Norrköping, när jag annars spelar på festivaler, Gröna Lund och Liseberg och sånt. Och det beror på att folk plingar på min dörr 30 gånger per dag. Och då tänkte jag, om jag ställer upp och gör ett gratis gig här i Norrköping, där jag liksom... Jag har tagit ledigt hela kvällen idag från jobb, jag gör det här gratis. Och då tänkte jag att jag ger det här till folk i Norrköping, att de får chansen att komma dit och lyssna på mig, få ta bilder, fanträff och sånt, så kanske de slutar plinga på min dörr. Så jag hoppas verkligen där att folk i Norrköping kommer dit istället för att komma hem till mig. Men i alla fall, nu ska jag ner till bilen, så får vi se om jag överlever Jonas ilska mot mig. Jag tog källarvägen ut för jag tänkte skrämma Jonas. Jag sitter bakom bilen här. Jag vet inte om hon har sett mig redan. Vad håller du på med? Va? Sitter du och sover nu i bilen? Ja, kan du hoppa in nu? Här har vi då arga Jonna, vilket jag faktiskt är förstående. Jag har faktiskt berättat för dem att jag har stökat ner där och städat. Och att jag är väldigt försenad. Och att du har väntat jättelänge. Och att du älskar lila. Du älskar färgen lila. Ja, jättemycket. Kan du hoppa in nu istället för att stå och prata liksom? Absolut. Ja. På riktigt? Nu? Ja! I bilen. Men... Ja, jag ska. För er som tror att Jonna lugnat sig och är gladare, ni är absolut fel. Nu har jag retat upp Jonna så att hon kommer explodera ungefär snart. Jag tvingade henne stanna vid donken här, så jag har fullt med mat i hela knät. Och jag gillar ju inte ens McDonalds. Och Jonna vill bara hem och göra klart naglarna. Och här sitter jag och bara... käkar chili cheese. Mm. Okej. Nej, men du kan åka samtidigt alltså. Ja, okej. Okay. Då startar jag bilen här då. Ja, men... Alltså, kan åka? Ja, men jag åker nu. Ja, men du kan äta medan jag åker. Absolut. Ja. Hon har faktiskt rätt att vara på mig, så ni behöver inte säga det, att Jonna är tjurig, för jag jävlas med henne hela dagen typ. Men nu åker vi till gigget. Nu åker vi bakåt. Backa, då kommer vi ju inte framåt om vi åker bakåt. Nej, vi måste ju åka ur parkeringen först. Nu ska ni få det sjuka, sen har vi kört fel också. Så där snart... Har du hittat den här? Ja, det står massa folk där. Det där var nog tur att vi hittade den då, för annars... jag hade nog inte levt i nästa videoblogg. Här sitter jag och käkar medan Jonas mat står i en påse som hon ska äta när hon kommer hem. Och där kommer ju vara lika kallt som i ett kylskåp typ. Smakar ju måltid, baby. Nej, nu ska hon lämna av mig här och sen kommer hon lagom till fanträffen sen. Jag ska ju soundchecka och lite. Här står lite fans redan, ser jag. Så, det ska bli skitkul det här. Så vi hoppas att det slutar att plinga i plånga på dörren sen innan. Skål på er, mina vänner. Här har vi fått i logen, vi har chips. Vi har mackor, vi har läsk, vi har chips igen. Pringles är jag ganska trött på som vi testade i en video. Vi har lite choklad och grejer och sen har vi min egen chickenburgare från McDonalds. Så nu ska vi sitta här och chilla lite, så ses vi om en stund. Alex har käkat upp allt i logen typ. Som vanligt. Ja, han går lös på allt som finns här. Gabbo och jag får inte en enda bit. Han äter upp godisen, han äter upp chipsen, han dricker upp vår läsk. Vår?
Ja, han har till och med snott kepsen. Han säger att det är han på kepsen. Ja, men det är ju jag. Han säger att det står Alex och Jonna. Och nu säger han att jag inte ens kommer få spela på scenen, utan att han kommer göra en låt. Ja. Som heter Eftergrannen istället för Efterbrallan. Så Alex kommer köra live sen, han har tagit över allt nu. Nu är Jonna här och idag, nu är hon lite gladare. När du fick vara utan mig några timmar och slapp mig. Så nu blev vi sur. Leende. Och kolla, här har du massor gott på bordet. Ja. Hugg in. Jag är inte hungrig då. Oh my god, vaniljkola. Ska du hugga in på något? Alex har kökat allt. Ja, jag ser det. Du ser ut som en sån jävla, vad heter det, hackspett. Att du ska slå huvudet i bordet. Är det du som har öppnat alla burkar? Nej, det... Varför ljuger du? Jag har faktiskt druckit två. Två? Ja, han har druckit. Han är på sin första. Alltså det sitter som en barngodis. Så här svårt när man var barn. Är den gammal? Mm. Hur... Den är stenhård. Men kanske... De brukar vara stenhårda. Nej, men den är såhär... Alltså... De brukar vara... Nej, men smulade ju sönder. Har godisexperten talat nu? De är alltså gamla. Ja, det är. Det står inte ens något utgångsdatum. Det står inget datum på dem. Då tyder det på att de är gamla och att de inte vågar visa det bara. Nej, men! Vadå, tror du i fabriken att de bara, vi skiter i datumet för de här är gamla? Ja. Du känner inte att de förlorar mer på om folk blir magsjuka och grejer när de äter dem? Kommer det bli det nu? Jag vet inte, jag har ingen aning. Då sitter jag och jobbar. Jo, du är egen företagare. Fan, slipper jag jobba. Du kan ju sluta jobba när du vill. Ja, men jag tänkte, slipper du klaga på att jag inte jobbar? Nu ska Alex testa en liten challenge här i videobloggen. Han ska kunna äta den här hamburgaren så fort som möjligt. Så vi kör. 3, 2, 1. Hugg in! Klar. Är du färdigt? Ja. Det där gick jättefort. Fan, mot magen jag fick. Här har vi Alex plats när han sitter och äter. Alltså det är ju värre när jag äter. Ligger delar och grejer. Har du något i fickan också? Nej. Inte? Har du ätit upp det där godisröret? Barnröret? Nej. Du börjar alltid äta på allting som ligger överallt. Precis som du. Nej, sluta. Inte nu. Nej. Alltså, hallå! På riktigt! Det är glad, vi övar inför, där får jag inte säga när, vi övar inför tv-program. Aj! Nu har mina boys från Normal TV kommit här och ska stötta i spelningen. You know it, we got you! Know it. Det går bra. Vi har till höger, Vlad Racer. Största racern i historien. Och till höger har vi Daniel Norlin. Yay! Daniel Norlin. Applåder. Nej, jag spiller kolan. Vlad har redan varit inne i låsen och plockat på sig här. Ja, du vet. Sniffa lite kola, det är ju bästa. Eftersom barnen är lite exalterade nu och knuffas och grejer, så där jag kommer gå in så kommer alla se det. Så nu har fritidsgården bett mig att gå lite undercover, så jag och Daniel kommer byta stil. Han tar min hatt och jag tar hans keps, och då tänker ni att ja, du är inte så jättelik Daniel, Jocke. Men vi tänkte att jag tar någon huvudtröja upp eller något också. Ja, det blir asbra. Mm. Vi köper det. Hur känns det för dig i hatt då? Det känns fan bra. Jag tycker du passar i hatt. Ja, tycker du? Mm. Fan nice. Jag blir glad av det. Daniel Magic. Yeah. Daniel Magic. Bästa. Nej, jag kan ha den. Yes, så nu är det dags att gå in dit. Så nu drar vi. Det här kan vara det roligaste jag har sett. Alex i skinnjacka. Jag vet inte om det ser så roligt ut på filmen, men jag kan lova att vi har väldigt roligt. Alltså, du kan inte ha skinnjacka. Inte. Alltså, du ser ut som Magnus Karlsson från Barbados. Nej. Eller något. Switch. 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 Får vi se om det var. Du passar i skinnjacka, Vlad. Du var en skinnjackekille. Och... If you say so. Nej, du passar inte. Jag är ledsen alltså. Du passar inte i den heller. Jag är ledsen alltså. Här kommer jag igen. Vi går ner och fästar med den. Ingen vill ju missa mig.
är spelningen och fanträffen över och det gick hur bra som helst. Vilka underbara ungdomar och barn, alltså shit. Och sen i slutet av fanträffen så kommer det fram en politiker i Norrköping och säger att han aldrig har sett någon vara lika gullig mot sina fans som vi var. Och sånt verkligen värmer i hjärtat och ni är underbara. Tack så mycket för att jag får göra det här. Ni är bäst och där smög Vlad förbi. Så nu ska vi hem i alla fall och sen får vi se vad vi hittar på. Oh, vi kommer hitta helt slut, har ingen luft, har stått där nu i ungefär 2 timmar så... Det var superkul, tack alla som kom. Ja, tack, verkligen alla. Tack så mycket. Tack så mycket. Snälla som vi är så lämnar vi kvar allt det här. Oh my god, det är ju massa gratis shit kvar! Oh my god, det där är ju... Oh my god! Jag tar den här, den är tom, jag tar den ändå. Ja. Normal TV ska alltid göra tvärt emot vad man säger. Sen, ja, där tar den sista också. Det är bra Daniel, ta... Det är bra, skitbra. När man kommer hem och det sitter fucking luffar. Vad är ni för luffare? Har ni kampat i min trapphus? Så var det. Oj, akta bär. Vlad, sover du i min trappuppgång? Var har du varit alltså? Jag väntar på dig 3 timmar i veckan. Vad är det för fel? 3 timmar. Vet du hur ont jag har röven eller? Vi var ju tvungna att skjutsa hem. Vi var ju tvungna att skjutsa hem massa folk. Har du på riktigt sovit i mitt trapphus? Ja, jag har somnat. Och du sitter och surfar. Jag surfar. Alla chillar. Jag chillar. Vi kör lite vlogg-style. Bam, feeling. Direkt här. In the Juke Jonna crib, you know. You feeling? You feel me? Nej, men Jonna ville sova och Vlad och jag var alldeles för hungriga för att sova. Så nu ska vi laga mat här på natten. Och vad finns det i kylen? Det finns väldigt mycket, men det finns, jag vet inte om det finns så mycket man kan laga. Vi kollar. Oh. Fan, all right. Så det är så här det ser ut. Följ med på äventyr. Inne hos kylskåpet. Vad har vi in the freezer? In the freezer, no, that's a good one. Vi har ju här någonting. Den ser ju fin ut. Det är en jävligt nice köttbit. Vi har glass. Fiskpinnar. Det känns som det består mest av glass här, för Jonna har fått gratis att ta glassbilen för att de glömde bort oss. Så de kom hit med en jävla massa. Jag såg Instagram-bilden. De kom hit med en jävla massa glass. Nice. Men den här då? Ska vi köra på den? Vad står det på den? Det står så mycket som barbecue. Det är allt vi behöver veta. Gris står det faktiskt på riktigt. Det står gris. Gris. Fast den här kommer ju ta 100 år och tina. Mm, det kommer det. Är vi så pass unga att vi vill tina upp den nu? Nej. Vi kommer dö framtiden. Ja. Nope. Vi säger nej till barbecue med gris. Då har vi soppa. Ja, vi har köpt soppa. Riktigt jävla fatt. Från Findus. Jajamössa. Och chokladflan. Ja, men jag tror vi har mackor och ny ost i alla fall. Okej. Ost med soppan. Ja. Mm. Ja, men alltså mackor till. Ja, det kan funka. Vi kan köra på. Jag tror vi har ett melon. Melon har. Det är väldigt trevligt det. De är jättelöjliga. Ja, den där har torkat ut ganska rejält. Det där, ja, den där ska du nog inte äta. Men jag är så jävla hungrig alltså, jag pallar inte. Jag hittar en macka. Så vi kör alltså... Där var inte soppan. Nej. Här var soppan. Vi kör soppa och macka. Och smörost. Mm. Ja. Deluxe edition. Okej. Bästa, vi hittade skinka. Alltså... Awesome. Jag vet vad ni tycker, det kanske inte är världens bästa middag, men alltså, YouTube live, vad ska man säga? Jag vet inte om det blir ingen skinka, Batman säger att det är hans. Nej men, nej. Batman. Kan vi få smaka? Brush. Kan vi få smaka den här i alla fall? Snälla. Nej, säger han. Jag Batman, om du inte säger någonting så betyder det ja. Bästa brush alltså, bästa Batman, tack bror. Det roliga är att du säger att du är en mästerkock, sen står du med en vanlig så här, matsked och rör om. Det är ju faktiskt en sån här man har till soppablad. Nej. Du säger det till mig. Ja. Jocke, jag kan soppor, okej? Då har vi käkat färdigt nu och Daniel, vad gör du? Han dricker ur paketet och vi packar. Så var det stängt. Var det stängt? Ja. Pin Daniel, pin. Nej, vi tackar Vlad för den goda maten. Den 5-stjärniga maten. Daniel ville ju faktiskt inte ha dig här, så han bad mig att be dig gå hem. Ja, jag förstår det. Så.
liksom. Nej, så har inte jag sagt. Jag vill ha det kvar. Okej, tack så mycket. Men Daniel är min bror, så han inte vill så. Nu börjar jag tro att Jonna hatar mig. Jag ska gå in och sova, så nu en timme senare är helt tänt här inne. Och Jonna är vaken. Älskar inte du mig längre? Nej. Har du börjat hata mig, Jonna? Jag vill vara lite för mig själv. Ja, och Jonna liksom, hon vill inte ens sova utan kläder med mig längre. Nu sover hon i morgonrock för att hon inte ska nudda mig så lite som möjligt. Nej, sluta. Älskar du mig? Ja. Kan jag få ett sånt där hjärta med mig? Halvt. Ett halvt? Ett brustet var det. Fy fan vad snålt. Ja. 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 Nej, ska vi säga godnatt till vloggen? Mm. Får du vinka hej då? Tack så jättemycket för att ni kollade, och Jocke var jätteduktig på spelningen idag, tycker jag faktiskt. Jag är jättestolt av dig. Trots av dig, över dig. Trots att det var fredag den 13. Ja, det är fan sjukt. Mm. Det är sant. Men det allt gick jättebra. Tack, baby. Tack så mycket för att ni kollade, och glöm inte att tumma upp. Hej då. Bye bye. Hej då. Godnatt.